local thug. Oh. Snakes ain't down. Hur länge tog det att göra den där flippan då? Jag har haft det sjukt. Det tog inte så lång tid. Ja, då har du hållit på ett tag. Tack Emil. Fan, du har lite hår. Bra! Snyggt. Allt för låg foto. Ja. Lite hårgelé. Jag har antagligen allt. Hårgel! Det är böter på den som går in och fixar sig innan. Ja, då får du böter på gus kraftigt då. Hårgel! Gus har med sin jävla spraytän och dret han idag. Efter att han står och sprayar i duschen. Kommer gus solbränd idag då. Ladda. Ladda, ja. Lagfoto. Utsch! Janneke. Ja. Vi får göra hoppestopp där nu. Kör han. Ut och köra idioten. Och ut och göra ett hoppestopp precis framför bänkarna där. Törs du aldrig. Bryg. Här är pudding. Har du gjort jordig frippan? Ja, det har jag. Tja, kokot. Tjena, bufferant. Tja, Viktor. Tja. Känns det bra? Känns bra, tycker jag. Hur tror du, var tror du kommer få sitta på, eller stå på bänken? Jag borde ju få sitta i mitten. Tycker du det? Centralfigur liksom. Ja, det är du som bär då. Nej, men jag tänker mig utseendemässigt. Jaha. Var du upp tidigt och fick sprippa? Nej, faktiskt vakna så här idag. Ja, det var, ja. Ja, det är gött. Ja, det är skönt. Ja, alltid kul. Ja, det är roligt. Tja, boys. Ja. Nice hair, Simon! Tjävlar! Morgon, Frippe. Morgon, Frippe. Ja. Hur går det med Lena då? Nej, det är så ont. Jag har fått en extra kompis. Så ja. Jag heter gäng hockeypojker. Inne hockeypojker då? Ja. Och det blir kul, Victor. Nej, det är klart att du inte gör det. Det är jävla måsen. Aj!